24. Förklara med hjälp av en graf varför derivatan till en konstant funktion är 0. Så vi ska titta här till exempel. Så har vi till exempel y är lika med 3 till exempel. Så här har vi här då. Så den här funktionen, även om vi kallar den här för a, allting här är a, så y är lika med f av x är lika med a. K-värde på den, alltså k-värde på den här, k är lika med 0. Och då, om vi deriverar den här nu då, vi skulle leta efter y prim på den är lika med 0. Alltså f prim x är lika med 0, alltså k är lika med 0. Om man vill förklara den. Så det finns ingen lutning. Det är därför att det är det k-värde. Om det är inte med graf, det är lättare. Så har vi y är lika med a. Bara. Och y prim är lika med 0. Varför det? Därför att egentligen y är lika med a multiplicerar med x upphöjt till 0. Egentligen det där. Så vi har y prim är lika med 0 multiplicerar med a multiplicerar med x upphöjt till 0 minus 1. Men vi har 0 där nära redan. Det är därför att y prim är lika med 0. Varför är det upphöjt till 0? Därför att den här är 1. Den här är samma sak som a multiplicerar med 1. Det är a. B. Förklara med hjälp av derivatan sin funktion varför derivatan till en konstant funktion är 0. Så att om vi har y är lika med f av x är lika med a, till exempel den konstant, så har vi y prim är lika med f prim x är lika med. Definitionen säger så här, limes av f av x är där med h. Subtraherar med f av x dividerar med h. När h närmar sig 0. Ser ni att när det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll den här. Om vi adderar. Vi har inget x egentligen. Vi har bara a. Och här vi har bara a här också. Så har vi limes av a minus a egentligen där. Dividerat med h. Det blev lite häftigt där. När h närmar sig 0. Så den här blir 0. Då blir det här hela tiden en 0. Det där enligt definitionen. Och enligt den här grafen. Och den som ni har lärt er förut så har vi i. I prim. Till exempel ni har. I är lika med. F av x är lika med ax upphöjt till 1, n menade jag. Så skulle vi ha y prim är lika med f prim x är lika med n multiplicerar med ax upphöjt till n minus 1. Vi kan använda den också på något sätt. Den här är den som jag har förklarat innan. Alltså vår n nu är 0. Så kommer det 0 där också. Så blir det 0. Ja, olika sätt att förklara.